Tjena och varmt välkommen till Måsmark med mig Katarina. Idag kommer vi att ha lite diskussionvideor, men jag planerar att använda svenska så mycket som möjligt. Och om du ser mig färgad, det betyder att jag pratar svenska. Och om du ser mig in black and white, det betyder att jag har bytt till engelska. Det kommer bli som experiment till mig. Och jag försöker för att prata svenska så mycket som möjligt idag. Men vi kommer att se. Så, idag vi kommer att diskutera en jätteviktig sak som kallas I wish I knew before I started learning Swedish. Men innan vi börjar, jag ber er för att hitta knappen prenumerera. Om du har allt på svenska, om du har den på engelska, du klickar på knappen subscribe. So you don't miss any new video that come every week, sometimes twice a week at my YouTube channel Måsmark. Så vi börjar från den första sak som jag skulle vilja veta när jag börjar lära mig svenska är den här fras: jag pratar inte engelska. Eftersom det spelar ingen roll hur mycket man vet hur att säga på svenska, kommer man eller använder man engelska. Eftersom det inte finns van för att använda svenska. Och människor som inte kan engelska, det är mycket lättare för dem för att byta till svenska och börja att prata svenska. Eftersom de har ingen val vilket språk för att prata. De har modersmål och de har svenskspråket. Och för oss som pratar engelska behöver vi lära oss att säga jag pratar inte engelska. Eftersom när svensk som pratar med dig får veta eller får känna att kanske det är bättre för att förklara något på engelska, de byter direkt till engelska. Och på den här momentum de gör en bra sak eftersom de hittar connecting point with you. Men på mitt modersmål det kallas zробити ведмежу послугу, what means to do service. So they do a good thing by switching to the language that is easy for you, which is English. But in reality, in long-term process, they do bad thing because our brain is such a interesting organ and very smart, because as soon as you start speaking English with Swede, your brain will choose easy way. So your brain will choose English language to talk to Swedes. Nu kommer vi till punkt nummer 2 som kallas svenska bubbla. Och det betyder att vi behöver ha så mycket svenska saker runt omkring oss. Så det kan vara till exempel radio, tv, YouTube-kanaler. Du kan titta på min kanal. Eftersom man behöver ha så mycket svenskspråket som möjligt runt omkring.
because our brain must get acquainted to the language to hear this language. And one interesting fact about brain, it is that everything what is new for our brain, we already know that he rejects it. And second thing, he will think that we are getting some kind of schizophrenia, so that we are having some psycho problems. And that's why the defensive defense that he uses is rejection. Och därför har jag den nästa punkten som är ägnande till uttala så många saker som möjligt på svenska från den första dagen jag började lära mig svenska. Jag menar att när vi lär oss språket, vi behöver att säga eller läsa allt hört. Så vi behöver att säga det. Because when we start using a new language and we say it aloud, our ears send signal to brain that it's another version of our voice, and brain will record this information, this new voice in his system, if you can call like this, and he will not be taking these words that are said in Swedish language as alien information. So he will get used to this information. And as a result, when we will start hearing new information in Swedish language, our brain will receive it. He will not be blocking this information. Den nästa punkten som jag vill bara säga, jag ska inte gå i detaljer här, är män är från Mars och kvinnor är från Venus. Jag är inte säker att Mars är Mars och Venus är Venus, men jag ville säga att män är från Mars and women are from Venus. Och här jag kommer att säga att accent och speciellt Swedish pitch accent är olika för kvinnor och för man. Because when we are hearing how males are talking, we can notice that they are flatter in their speech. And when women are talking, we go a lot, not we, but Swedish women, they go a lot up and down because they have more bright pitch accent. Den nästa punkten är Sara. Och nej, det är inte om svensk flicka som vi behöver att hitta för att förenkla processen av svensk studio. Men det är förkortning för sådana saker, men på engelska, som är shock, anger, resistance, acceptance and hope. Eftersom jag tänker att alla människor som lär sig svenska eller andra språk går igenom alla stegar eller alla stages, alla nivåer av den här Sara. Så alla går igenom shock, anger, resistance, acceptance and hope. And I promise to go deeper in this topic, but we do it in the next episode. The next point will be devoted to devices, because I wish I changed all the devices into Swedish language, so to use Swedish language there, because there are so many words that we can learn like by passive learning. For example, we can learn charge, open,
close, turn off, turn on, send a message, receive a message. So it's so many things that we use nowadays, because I don't really have people in my society that don't use devices. So what I recommend it is to switch your devices to the language you are learning. That will help you to increase your vocabulary and also see different sentences. That can also be as a practice of learning Swedish. Okej, och den sista sak som jag skulle vilja veta när jag började att lära mig svenska är att svenskspråket är ett av ljud- och normalböckerna. Så det finns många böckerna, eller alla böckerna från världen på svenska. Och nu jag vill bara visa dig att jag har 5 böcker som jag behöver att läsa. Så den är Stjärnlösa nätter. Det behöver jag för skolan. Så det är inte som favoritbok. Det jag behöver att läsa. Då har jag George Martin, Eld och blod. Så det är för House of Dragon. Det är inte enkel bok. Men jag letar inte för enkelvägen. Om jag kan säga så. So I don't look for easy ways. Så det kommer att bli roligt att kolla på den. Då har jag Jorden runt på 80 dagar av Jules Verne. Och det gillar jag eftersom det är om resa. Nästa har jag The Queen's Gambit av Walter Tevis. Det gillar jag så mycket. Så jag tror att det kommer bli kanske nummer 5 av läsning. Men på engelska det kommer att bli den första. Men på engelska jag har läst den 4 eller 5 gånger. Och den sista är Den lilla prinsen. Det gillar jag mycket. Och den här Exupérys boken är jättebra för att reagera och analysera. Så det väljer jag för att läsa på svenska. But let's discuss what actually audiobooks give us as to language learners. So the first thing, it is the pronunciation and clear speech. I mean that when we are listening to narrators, they have way better speaking than, for example, films or TV shows or YouTubers, because when people do narration, they have perfect pronunciation. Then word list and phrases, and to see all the words and phrases of Swedish language in the dialects or in the text. Next thing, grammar, which is also important, because as long as we are doing a lot of exercises, it doesn't really give the result unless you see these words, these grammar structures in the sentence. And the last thing, but it's not like a thing that that books give us, it's more like a tip from me. First, I use both a book and audiobook, so I have both text and audio version, so it's very important. Second thing, I read books in Swedish, and these books are only those which I have read in English. And so they are new, not new for me in meaning, but they are new for me in language, in word list. And third thing that you can do while you're listening and reading the text is called shadowing. It is a method when you are listening to someone and you try to
pronounce, articulate, and doing the same voice, maybe even. So it's like mocking of the narrator. And I find it very helpful for me. Because I learn a lot about pitch accent, I learn a lot how to pronounce the words, and I also have visual contact, how this word looks, which letters are used. So it works very nice for me. Och enligt mig skulle jag säga att om jag visste de här punkterna i början av min svensk studie kommer jag bli kanske 20-30% bättre i min svenska. Speciellt när vi pratar om writing, reading, speaking and listening, I mean comprehension. And I do believe that we cannot we cannot reach nice level of reading, speaking, writing and comprehension without pet. And no, I'm not talking about cats and dogs. I'm talking about patience, effort and time. I promise you to go deeper into this topic, but for now we need to understand that we are different. But if we apply patience, effort and time to any language, any process, any habit, we will definitely reach our goal. Så det var 7, tror jag, saker som jag skulle vilja veta i början när jag började lära mig svenska. Och snälla, skriv mig i kommentarerna saker som du skulle vilja veta i början när du började lär dig svenska. Och jag lovar att diskutera dem i mina nästa avsnitter av den här serien. Och ja, det glömde jag. Jag kommer att ha podcasten på Spotify eller Apple Podcast, men du behöver följa mig för att veta när du kan hitta Måsmark på podcastplattformar. För nu, det var allt. Det var jätteroligt och challenging för att prata på svenska, men jag hoppas att jag kommer att göra det mer och mer i varje video. Och jag vill påminna dig att du vet mer än du tror. Vi ses jättesnart.